Vi tog ju tältplats med el. Nästa camping har vi ingen el, så vi försöker ladda. Passa på här. Passa på att ladda allt här nu. Så detta batteriet håller på att dö på kameran, så vi ska ladda upp det. Jo. Charge. Japp, jag bara väntar. Tar vi en liten promenik, tänkte ni att känna på vattnet innan vi... Innan vi drar vidare. Ja. Det är någon larm här. Ja, precis. Häng med. Nu väntar man, går ner där när man går upp här. Och kommer ner. Det är kallt. Jättekallt. Att folk badar i detta, det förstår jag inte. Jag provar den. Det känns jättekonstigt. Typ alger och grejer. Björn bär. Kan man äta dem? Jag vet inte, du ska dö nu. Jag vill bara inte äta något djur. Oh, jag var sur när man gör. Men de är ju inte färdiga. Mm. De där uppe ser färdiga. Får du sträcka dig? Nej, det taggar på dem jävlarna. Titta, små taggar här. Livsfarliga. Ja. Okej, nu blir det lite snett filmat här då, va? Men nu är vi på väg från campingen vidare till Karlskrona. Vi lär väl göra några stopp på vägen. Så ser vi bara komma fram. Men vi hör sen. Pumpa däcken här. Får man göra innan man drar vidare. Istället. Det är skönt. Det går nu. Håll i er. Thank you.
använda kameran. Fast den syns. Vi har checkat in! Happy face! Varmt. Varmt och klibbigt. Yep. Nu ska vi hitta vårt tältpass. Slå upp tältet innan det blir mörkt. Ja! Hitta någonting att äta. Ja. Hungriga som vanligt. Ja, det är som vanligt. Vi ska ner hit. Lilla ängen ska vi bo. Vi får välja var vi vill. Ja. Det är bra. Skitbra. Har vi vår lilla tomt. Jag slog tältet på. Det var ju Trädenborg. Det är helt tungt här. Det är en husvagn där borta. Här är ingenting. Man fick välja tältplats var man vill. Här bakom buskarna där är det ett tält. Och sen är här ingenting. Jätteskönt. Och här mygg. Ja, mygg och djur. Kan vi köpa ett myggljus och ha här ikväll. Oj, kolla där. Så går det när man sitter i gräset. Jag är nöjd. Så jag är på med dagarna, cyklar vi och käkar något. Vi är hungriga. We are hungry. Det är som vi säger det hela tiden. Tar vi lite rabbul på det? Jag har redan druckit upp mig. Redan druckit upp mig. Ja, hon var snabb på den. Behövde det. Kände jag. Men ja, mat behöver vi. Ja. Hur går det? Det går bra. Det går bra nu. Ja, det är rätt skönt. Utforska Karlskrona lite. Jag hittar igen.
Ska du ha lite tjejbab? Tjejbab. Med mössigt lös. Oj. Ska vi se vilka som är vilken här. Jag vill inte ha ost på mig. Det är mycket mat. Herre. Kom tillbaka vännen. Jag kommer snart. Kommer nästa? Mm. Där. Där. Titta, nu kommer en annan och tog den. Ta inte alla din jävel. Tog två. Kolla, nu kommer de. Åh oh, nej, kolla den. Jo. Nej. Oh my god, kolla han. Nej men titta nu. Nej. Nu vill jag inte. Hej då. Vi får ta det i sopan. De är jättestora nu. Det börjar alltid med små och söta. Men sluta nu, unga. Kommer att attackera oss. Det gör de inte alls. Jo. Nej. Oh, hörde han skrapade naglarna i marken. Naglarna? Klorna? Det kommer för djupt. Naglarna? Ja, klorna då. Titta, vad glada de är, kråkorna. Oj, filma Ronja marken. Vad är det bra där, Ronja? De behöver mer käk. Han är så skabbig ut. Han är så taskig. Nej, det gör han ju sleden. Gammal. Han är gammal. Ser ni mig så slags? Jamen. Kriga för maten. Här är det på. Nej, de gillar vi inte. Oh. Nej, titta inte på mig. Titta inte på mig. Tror de äter kött? Jag tror de äter alls. De tror du det? Kommer de inte gå? Nej, men oh, oh. Så nära. Ja. Den jävla nätar aldrig. Klart han ska ha lite kebab. Oj. Men inte så nära. Nej, det var när den gick i sönder. Jag slänger den in. Ni får ta fegis! Den. Hör du, ta den i kippan. Vad ska vi ha? Var är det där? Där går det. Lyssna. Är du rädd? Nej, han har nog blivit min kompis där bort. Ja, ja. Nej, oj, han var lydig. Nej, du kommer hit. Nu, där är ju en. Oh, han plockar alla. Där är en där. Man ska behöva förklara för honom. Ja. Jag tycker att det är kul. Sånt här gillar jag. Smarta djur. Pobot. Nu kommer fiskmåsen. Vill du ha trut den där? Hång. Kolla. Vad gott. Mm. Glass med hasselnötter. Mm. Man blir ju churros. Mm. Min favorit. Är du nöjd? Ja, så nöjd. Nöjd, nöjd, nöjd. Nöjd, nöjd, nöjd. Nej. Akta nu dricker man då. Har du kompis Emma? Men din är jag bäst i. Ja. Bjuder han på lite glass, kanske han blir glad. I got a friend. Vad heter du då? En vår släktman. Ta den med, är du snäll. Jättesnäll. Tack du. Tack. Hej då. Ska du?
Kom inte hit. Stanna. Bu. Vill du säga mig? Jag vill inte säga det. Varför går du iväg? Oj, vad solen kommer bak. Titta på omgivningen. Ja, eller hur? Jag står inte fan här och stirrar på mig. Det är inget fågelbo. Ska vi gå ut igen? Du stirrar ju på han. Hur vet att den... Lite dricka till kvällen. Ja, det behövs. Vattnet blir väldigt varmt snabbt. Ja. Och vi också. Fulla med varmt snabbt. Jag är jättekillig. Ja. Skiten rinner. Vi går in. Shopping, shopping. Jävlar i svalt här. Vi får nu stanna här inne ett tag. Ska vi ha en sån i vårt tält? Jag har ingen el. Ja, just det. Vi har ingen el på denna campingen. Vi hade el igår. Vad är det för något? Just det, 5 kronor. Kall. Jag ska ha. Jag har fått vad jag behöver. Var det så? Ja. Vi ska se om vi kan hitta något till mygg eller något. Det är inte säkert vi hittar, men vi ska kolla i alla fall. Någon myggspray eller myggsalva. Nej, det... Ronny har fått ett myggbett. Yep. Hon hade en som skulle äta på henne. Nej, kill it. Kill it. Jag har en som hon skulle äta på mig. Okej, var kan de ha sånt då? Men den gjorde inte det. Nej. Här är ljus. Kanske finns ett myggljus. Får vi har inget tändare. Nej, vi köper en tändare med i så fall. Det finns ju typ myggspray eller så. Står jag vägen? Men det luktar skit. Ja. Så myggspray och sånt. Tänk att ljus, då kan man ha det på tältet så vill man inte komma in. Eller? Vänta. Kan man ta det? Vi måste ha kvar. Jo, men vi kan ju öppet då. Får vi in lite luft då? Men de har bara varit i fram. Kan det inte vara vid dem? Vi går och ska bli det kanske. Jag vet inte. Nu kommer vi till kattmat. Här. Vad hittar vi? Vi hittade mygglotion och... Fästingspray. Fästingspray för 149. Nej. Alltså för en natt, då blir jag ju hellre myggbet. Ja, nej. Vi lite snål här kanske, men... kort tid för att vi ska bry oss. Visst, men det varar ju. Man kan ju säkert använda det mer. Men vi har ingen mygg hemma. Jag har aldrig någon mygg hemma. Nej, vi skiter ju där. Jag hade uppskattat ett litet myggljus. Ja, hon hade uppskattat ett litet ljus. Ja, men det blir en ljus. Nej. Vi vågar oss ta ett dopp i det blå. Väldigt mysigt här. Är det skönt? Oj. Men jag vill inte röra bort. Sitta här. Men visst, det var inte jättekallt. Pardon!
Jag tror inte bara bort den. Nej, jättekul. Det är min första dropp i detta året. Kommer här nu. Ja. Du. Ankan kommer. Gör den. Nej. Du tyckte om detta ju. Han sa på det, nej. Jag vill också komma hit till dig. Det var inget gott vatten. Nej men, du ska inte dricka det. Ja, du vill också dricka det. Hello. How are you? Och här kommer jag vara här ute tåg. Ja. Tar du emot? Visst är du? Jag är lille vännen. Jag är fan snabb. Hej. Hello friend. Vet du vad ska jag nu? Vad ska jag? Du får ha en lille vän. Jag med. Ska inte du vara här då? Jo. Jag ska komma in. Får jag stå lite? Tar du emot? Lille vännen. Jag är fan snabb. Hello friend. Vet du vad ska jag nu? Jag hörde på det. Jag hörde på det. Jag hörde på det. Så här skönt har vi det. Hur gött. Alltså, det är så skönt. Vi lever ju våra bästa liv. Nu ringer min telefon. Ja. Springer vi. Spring, det ringer. Jag tror att det är min älskling. Tjo. Nu har vi kommit upp till tältet. Bytt om lite. Ja, och vi har fått husdjur såg vi. Ja, just det. Större än igår. Nu är inte Gigantus här dock, men det var en Gigantus Jättestor innan. Massa flugor. De är på utsidan då, va? Ja, det är ju tur det, för jag lever lite i min mardröm för tillfället. Jag hatar insekter. Ja, du. Det gör jag. Och alla som känner mig vet om det. Ja. Nej, så här har vi det. Så här bor vi. Ja, det är ju stökigt. Det blir mysigt. Ja, vi har det bra faktiskt. Så vi får väl se vad som händer med ikväll, om det blir lite mer uppdateringar, vi får se. Det blir det väl. Ja. Hej. Nej då. Batteriet blinkar. Åh nej, nu håller den på att dö. Ja, men vi sitter här, vi äter lite chips. Japp, och har det gud. Snart läggdags för oss. Ja. Så vi ses imorgon. Godnatt. Godnatt. Hej. Hej. Morgon. God morgon. Morgon. Hur har natten varit? Ja, jag kan säga att jag har sovit bättre i en säng. Ja, alltså jag har ont i kropp. Alltså jag har ännu mer ont idag. Det går inte att beskriva. I kroppsdelar, jag inte ens visste jag hade. Ja, men lite så. Man känner varenda kroppsdel. Det gör man. Jag har längtat efter säng. Rumpan, ryggen, armarna, nacken. Ja. Och nu är det så fuktigt i tältet så att vi immar igen. Ja. Immar vårt. Vi går in i dimman. Ja. Om klockan är inte så mycket heller. Nej väl. Halv åtta. Halv åtta är klockan. Men jag har varit vakna en timme. Mm. Man är väl när du gick hem. Jag var kissnödig. Ja.
Så vi ligger nu kvar en stund till. Uppdatera sig. Mm. Oh. Oj, vad det studsar. Drar vi ner och badar lite. Morgondopp. Igen. Skönt. Det gör alltså. Jag är inte morgondopp. Nej, ja. Då är vi här igen. Inte en enda människa. Nej, morgonkvisten. Alla sover väl. Går till sina husvagnar och husbilar. Det är vi som tältat som är vakna. Faktiskt. Så vi ser om vi får oss ett skönt morgondopp idag. Ja! Så man pignar till lite. Ja! Ja! Vad gör man nu då? Alltså vi ligger på bryggan och solar. Det gör vi. Jag har sett morgonen. Alltså jag bara älskar livet just nu. Det är fantastiskt. Det är. Mm. Fan vad vi njuter. Det här tar oss ett dopp. Nu solar vi lite. Ja. Sen ska vi upp och packa ihop allt snart. Äta frukost. Ja, alltså. Åh. Tänk att vakna så här varje morgon och kunna gå ner och bada. Ja, vi sa det man skulle haft typ ett hus här. Drömmen. Mm. Det är nice. Ja, här är jättemysigt. Riktigt mysigt. Alltså, vi är bara själva. Just denna bryggan, det är bara vi. Mm. De andra är där borta. Men det stör inte oss. Nej. Vi är här. Har det bra. Det är jättebra. Mm. Jag är så nöjd. Ja, men. Nöjda med hela resan faktiskt. Ja. Där är vi. Vi har det bra. Vi är här bak på bryggan. Nej, det är fantastiskt. Nu njuter man. Nu njuter vi till fullo. Nu lever vi. Har du det bra? Mm. Ja. Det är så skönt. Det är det, ja. Hon kan njuta. Jag sitter uppe på bryggan. Hej Ronja! Hej Emma! Det ser så kul ut! Titt! Titt! Nu blir det frukost. Så här släta bullar. Jag trodde då att de redan var färdigdelade då, va? Men det var de inte. Nej. Men det är tur att de är rätt så lättdelade. Ja. Och smidiga. Gött! Ja. Lyxfrulle. Det är lyx. I tältet. Det blir rätt varmt här. Mm. Men vi har ändå inte fått solen hit än, så det är rätt så nice. Mm. Men ändå, man kan ju ändå leva här. Nu ser vi ut över vår campingplats. Vi har en granne långt ifrån. Och där har vi hängt våra handdukar och lite sånt för att vi har ingen sol här vid vårt tält. Vilket är rätt skönt nu när vi är i det lite, men. Nice. Och titta här nu. Lyx, lyx, lyx. Hej! Tjuv! Ha?
Ja, det känns i gumpen nu alltså. Jo då. Här är du. Här är du. Alltså vi har kommit hit för campingen helt tiden. Det är jättevarmt. Ja, det är extremt varmt. Ja, nej, vi köttar. När jag är lite längre fram där. Jag bara står här och väntar. Håller koll på grejerna. Ronja är inne på sitt gas och köper dricka. Så vi överlever. Det är så varmt. Så varmt. Men, kämpa på. Tjo! Så, fixat oss färdigt inför hemresan, packat upp tältbord och tänderna. Det är varmt. Det är jättevarmt. Så nu beger vi oss hemåt. Yes. Vi ses på vägen. Det gör vi. Nu tar vi hem. Yes, det gör vi. Vi ses på tiden snart. Det gör vi. Ha det här. Ha det här.